De har vunnit två matcher. Portugiserna måste vinna den här för att liksom ha... De är pojkar 18. Ja, 94. Ja, han är stor. Han är båda fötterna. Och sen så har han faktiskt... Han har spelat centralt egentligen. Nej. AIK gjorde om honom till vänsterback. Men han är faktiskt väldigt teknisk. Så när han spelade i AIK så var det vänsterback. Gjorde de honom till vänsterback. Men de värvade honom som mittfältare. Okej. Så att han har väldigt mycket. Intressant. Ja, han är intressant. Vet du vilken månad det är född? Han är född i mars. Nej, han är jättespännande. Han har också klarat sig. Han har mött lite finska toppspelare sådär, när vi har varit på turnering i den där turneringen. Så han har fixat det. Nu gör han mål. Ja, vad hade ni i England för någonting då? Ja. Hur gick det för Peyman? Vi utökar sin ledning till 2-0. Målskytt nummer 4, Tom Stare. Nej, det är inte sagt. Nej, jag vill inte säga allt med en gång.